Ja, då har helvetets portar öppnat sig än en gång, alltså den här jävla stan. Det är nämligen så att jag har ju begått det stora brottet att göra polisarbete. Lång historia kort. Nu vet vi inte att sådant är fallet. Men vi har haft ett väldigt uppmärksammat ärende inom polisen som heter 569 i Q1. Och alla i det här rummet bör noga läsa in sig i det jävla ärendet. Vaggar du radion för möten? Ja. Och, okay, och vilket ärende handlar om? 569 Q1. Varför känner jag igen det för? Ja, för att det, vi jobbade på det ungefär en månad. Lång historia kort. Fyra individer ur Outlaws kidnappar och torterar Ronny Rulltårta från Pike Pike, som är prospekt i den jävla grupperingen. Polisen uppklarar brottet tack vare att, att folk i Pike Pike berättar vilka som gjorde det. Så kunde vi gripa dem, göra DNA-prover och få teknisk bevisning. Plus att de, en anonym då, som inte är anonym, som heter Lenny Solgård, han mmsade in en bild på brottet där vi kunde knyta individer och sådär va. Det här har ju då spridit sig för att vad jag förstått det som har Sven Aronsson och Ben Ring begärt ut förundersökning. Så att båda gängen i den här, vad ska man säga, grupptalen har ju fått förundersökningen va. Efter det kort och gott så vet ju polisen att, eller vi misstänker att Pike Pike håller på med någon slags utrensning i sin egna led. Kort efter att den här domen vinner laga kraft och påföljder utdelas, så märker vi att folk som vi tidigare polisen har kunnat jobba med och prata med, de hittas på platser som, trapporna framför polisstationen med lappar där det står att de ska ta varenda jävla informatör vi haft va. Ronny Rulltårt är en av dem som vi hittar vid utanför polisstation, och Lelle, en inneboende hos de här jävla Pike Pike, där hittar vi en vid gänglokalen med en identisk lapp. Ben Ring grips och blir dömd för grovt olaga hot för att han lägger en halvfungerande bomb och bombhotar sjukhuset när de här individerna får vård. Vem som har misshandlat dem håller polisen och Noah på att utreda. Så att det är Pelle och hon som har hand om det, att utreda de brotten. Så han kommer jobba vidare med det. Pelle? Ja, on. Per. Ja, han kallas för Pelle. Alla kallar han för okay. Det. Okay. Ja, så det är högt rätt att också börja göra det. Så att han håller på att utreda ärenden då. Jag tror att det är 05 eller 50, 51, 52. Bara av bombhotet är uppklarat. Och de återstår misshandlingen då på de andra. Så att det är det senaste här. Sen idag får jag ett samtal av en Lubomir Stropovic. För nu är förundersökningarna släppta. Hon släpptes här i helgen. Och jag har fått samtal idag att jag har begått ett stort misstag. Och att jag ska dö. Vad polisen vet om Lubomir Stropovic är det, så verkar det som att det är en central person bland stadens gängkriminalitet. Vi har tidigare haft span och sett att han bedriver en verksamhet. Och han har lyckats samla ett antal gäng för olika evenemang vid strippklubben. Helt enkelt. Vi vet inte vad han har för roll att spela. Men det sammanfaller sig ganska logiskt, för att jag har inte haft ett enda ärende med honom att göra. Det enda som har gått ut, som är, hör till ovanligheterna, det är att två kriminella gäng begär ut en förundersökning. Lenny har tidigare varit vår informatör. Han anser att han är röjd i det här nu.
finns ett förhör där han pratar om sin tidigare roll när han var på Q-Park och sådär, va? I det här ärendet. Så att någonting är som troligtvis har satts i rullning, va? Och jag är inte dum. Det är den enda röda tråden jag kan hitta, för att det enda jag har ägnat mig åt som inte har varit ärende 569 och det som är kopplat till Noah där, det är trafikbrott. Så att om det inte är någon som är riktigt, alltså jag kallade Linnea Svensson, tror hon heter, för alltså jag stoppade henne och gav henne en sur jävla bot i fredags. Om det är hon som har som lagt ett pris på mitt huvud, ja då är det jävligt märkligt. Det är det garanterat inte, kan jag säga, med lite insyn i hennes liv. Ja, nej. Så att det är jävligt svårt. Men vi kanske borde plocka in Linnea Svensson i alla fall. För att bara säkerställa att det inte är hon. För hon blev riktigt jävla arg på mig när jag stannade henne i fredags. Så att det är kanske en bra idé. Men så är det i alla fall. Så att det är där vi står. Och det här är ju jävligt allvarligt. Så att jag har begärt att få personskydd. Och för att kunna fortsätta arbeta med mina vanliga sysslor. Jag kommer inte kunna arbeta i det här ärendet. Utan det här vill jag, eller mitt önskemål i alla fall, om Ella beviljar det, är att Didrik och Skacke tar hand om det här Lubomir sörjan och vad nu det är i. Sen orsaken till att du är här, David, är att jag vill att du ser till att Byka har personskydd, ja, så han kan jobba med sitt. Ja, det får vi diskutera igenom hur det ska gå till, men det skulle vi givetvis kunna verkställa. Ja. Jag är inte den som gillar det. Alltså, jag behöver kunna åka ut, va? Och jobba. Men vad det än är som den här jävla Lubomir har i görningen, va? Så är det ju A och O att polisen är steget före där. Jag kommer fortsätta behöva jobba inom NOA. Jag kommer fortsätta behöva jobba gentemot Pike och vad vi tror att de håller på med det här, va? Så att okej, okay, om jag förstår det här hela rätt då, så det är någonting som har triggats genom de här fupparna som du pratar om. Alltså det är väl vad vi, det är den enda logiska, alltså det är den enda förklaringen, för att det enda jag har arbetat med de senaste månaderna, antingen har jag jobbat med trafikbrott eller så har jag jobbat med det här. Just det. Ja, jag har svårt att tro att en bot på 400 kronor är lika med döden, va? Ja, får jag ställa en fråga, Bjucka? Ja. Jag har nu tittat, jag har ju inte hunnit läsa allt det här, men jag ser här, i den här förundersökningen som har lämnats ut, har ditt förhör med Lenny Solgård lämnats ut i samband med 569? Det är klart att det har, vi har lämnat ut allt. Men där finns uppgifter som borde vara, där finns, det här står ju att Lenny har jobbat som informatör åt polisen. Ja, det står ju där och det är vad som framkom. Men han gör ju inte det längre. Men där har vi motivet, antar jag. Ja, jag ringde honom. Det här är ju katastrof för dem. Jag ringde ju han innan och han sa att hans liv är förstört och att jag har mördat honom. Ja, okej. Då är okej. Så jag försökte få tag i honom, men han ville inte prata med mig. Alltså jag vill bara göra ett förtydligande här. Så Lenny pratade med mig tidigare idag runt 18-tiden någonstans. Ja. Han säger ju att du är korrupt, Bjucka, va? Att det är du som har tagit kontakt här med Frank och Sven. De ska begära ut den här fuppen. Ja, nej, det har jag inte gjort. Jag misstror det inte, men så du bara förstår från hans perspektiv. Men så att Outlaws har fått en fupp som säger i klartext att Lenny Solgård är informatör åt polisen, eller har varit. Alltså vem som helst kan begära ut vilken fupp som helst som är uppklarad. Men mig veteligen har inte diskuterats vittnesskydd för Lenny Solgård. Det har han pratat med mig om tusentals gånger. Det här är ett förhör. Grejen är det, sen är det så här, va. Vi har ingen, i dagsläget har vi inga lagar som ger den möjligheten. Vi har offentlig sekretess. Men det gäller ju till en dom är fastställd. Kan vi göra ut allt. Men varför har vi vittnesskyddslagen då i
Har vi den i lagboken? I rättegångsbalken. Ligger en sån där? Ja. Ja, det kan ju inte jag svara på. Det är ingen som grovt har... Grovt brott mot vittnesskyddslagen. I fuppen så är inte Lenny nämnt som ett vittne. Det är nämnt som ett förhör. Det är inte nämnt som ett vittnesmål. Ja. Ja, jag vet ju inte exakt hur det där fungerar. Men kan det inte vara så att om man har en person under förhör och han väljer att prata om sitt samarbete med polisen. Ja. Finns det inte alltså, några möjligheter för oss att sekretessbelägga det då? Ja, alltså det är möjligt. Vi har ju använt det här som ett påtryckningsmedel också. Har vi gjort. I enlighet med informationsdrivningslagarna. Lenny har ju, det är så här också. I det här så har ju vi verkat för att Lenny ska prata mer. Vilket ger polisen immunitet mot förtal, framkallande av fara för annan och allt det där. Men om du säger att vi inte har liksom stöd för sådana här saker i lagboken och så vidare, eller det står ju inte heller någonstans att vi är skyldiga att lämna ut förundersökningsprotokoll, eller? Berätta om jag det står i riktlinjer för polisen. Ja. Okej. Okay. Ja, så i alla fall, oavsett vad det är va? Så här är det va. Inom NOA så har vi vissa informationsdrivningsåtgärder. Vi har använt dem i det här fallet mot Lenny. Så det vi har gjort helt enkelt, det har varit inom lagens tillåtna rum va. Polisen har inte verkat för att man ska kunna hämta ut den här förundersökningen. Det har vi inte gjort. Vi har sagt att för så här, det var jävligt mycket frågetecken från de som blev dömda. De fick inte all information när de skickades till fängelset varför de blev dömda och alla bevisen va. Utan det vi sa var att är det så att ni vill ha reda på alla bevis, då är det så, då får ni begära ut förundersökningen. Lenny är ju inte ett bevis som är dokumenterat i förundersökningen. Uppgiften som framkom att Lenny skulle ha googlat i just det här fallet, det fick polisen reda på efteråt. Det finns inte dokumenterat, men vad heter det? Det var Ben Ring berättade för mig i ärendet 05 om bombhotet att det var Lenny som skickade bilden till polisen. Som Carl Flink då menar leder honom till den personen som har googlat. Så att det är ju de själva som har satt sig själva i den här sitsen. Va? Så. Så är det ju absolut. Ja, men vad polisen har gjort här. Även att vi har läckt den här uppgiften. Att Lenny är här. Det är egentligen inget brott i sig. Vi har använt det här för att driva mer information. För att Lenny har suttit och sjungit ut i samma jävla för som ni kan läsa där. Så har vi ju fått reda på att han är hotad av vartenda jävla motorcykelgäng va? Vilket vi också arbetar på. Så att Lenny, han är ju sånt här fan man skulle kunna kalla jävligt olyckligt va? Ja. Ja, alltså jag skulle inte vilja vara den personen som lämnade ut det här. För det är ju hans dödsbesked vi ger till hans liksom, ja, personer som så här är det va? Lenny har fått möjligheten. Ja, så är det. Alltså så är det va. Du ska bara veta om du kollar Lenny Solgård i vårt register va. Kommer du se att han nog har en historik här där han har anmält varenda jävla grej när han har jobbat här va. Mm. Att han och Ben, folk glömmer bort också, de är för detta poliser. Båda två har jobbat här. Så är det. Om inte jag minns fel så ska väl också Lenny ha fått erbjudande om vittnesskydd när vi pratade om det. Lenny har fått erbjudande om allt. Han har fått erbjudande om vittnesskydd. Han har fått erbjudande om personskydd. Han har fått erbjudande om allt. Han har tackat nej till allt det. Så är det. Det skiner lite annat ljus på det. Jag har varit väldigt tydlig med honom. Alltså när vi hade ett förhör, vi stängde av bandspelaren.
Och så pratade vi om vad som skulle kunna hända. Då sa vi det. Jag la upp de anmälningarna samma dag. Och jag beställde av, vad heter han? Seth Cohen skulle ansvara för att sätta upp ett passivt personskydd mot Lenny när domarna föll. Vilket, så att vi har ju gjort det. Alltså. Vi har gjort allt vi kan. Okej. Ja. Och det är ingen snack om den saken. Han har blivit erbjuden allt där. Han har tackat nej. Ja. Bjucka, kan du, vad var uppdraget till mig och Didrik? Kan du... Ja, se till att inte jag dör. Utred den här jävla Lubomir, ta hand om det, va? Ja, just det. Ja, vi ska ju inte hitta den kopplingen då. Ja. Vad säger du? Jag vill ju hitta en koppling mellan Lennys arrangemang av människor och Lubomir då. Ja. Ja, så är det, va? Det är ju så. Så är det, va? Jag har en fråga där gällande just ditt skydd, Bjucka. Hur mycket får vi vicka på våra interna regler när det kommer till att skydda dig? Menar du? Förstärkningsvästar, förstärkningsvapen. Förstärkningsvästar och förstärkningsvapen är invilgade när det gäller personskydd av Bjucka. Ja. Vi vet att det har varit förekommit ofta höghastighetsvapen i förbindelse med i och runt. Så det är okej alltså? Mycket bra. Ja, fortfarande riktlinjer för vad när försäkringsvapen ska användas som ska följas även när man har försäkringsvapen med sig. Så här är det ju nu med Bjucka, du kommer ju vara som en minusmagnet och de kommer vara som en plusmagnet så fort du lämnar den här dörren, va? Ja, men det vet jag. Ja. Alltså jag är inte så jävla orolig, va? Vi är en bra polis förutom några eller ganska många undantag. Men så här, jag kommer inte låta det här hindra mig från att göra mitt jävla jobb. Vi ska se in fler jävla boar, va? Ja. Det ska vi göra. Ja. Ja. Just det. Ja, men bra. Då har vi lite att göra då. Ja, det tror jag med. Pelle här också, vad har du någonting att tillägga? Har du kommit någon vart i de här jävla ärendena? Nej, jag har haft ett förhör med ett binve. Sen har jag tuppsett hunden med naglar, kläder och skickat på analys. Ja, och fingrar. Så kommer han! Ja, vad bra. Ja, det är väl fint då. Det är jättebra. Ja, då jobbar vi väl med det här jävla skitet. Mm. Det har varit jävligt lugnt idag. Bra, lycka till Skacke och Didrik. Du vill bara skicka alltså, offentlighets- och sekretesslagen till Silbab, så är det lugnt. Ja, du kan skicka lagen om information. Alltså, du behöver inte skicka någonting. Nej, det är sant. Här eller? Hallå? Är någon som har information om motorcykel TMX som står i garage här, kom? Ja, den tillhör Abdi Das Galenius. Nej, men Abdi är på station och efterfrågat. Det är okej att ge tillbaka hojan, kom? Nej, men det är klart att jag kan breka. Tack så. Bil rullar ifrån här. Oklart om den är med på det här dock. Bil där och en bil där. Och en bil här bakom här. Det här är lurigt, hörni. Vad är det? Men framför också. Det här känns inte bra. Ja, akta här nu lite. Vi då. Fan är frågan. Här sitter det två maskerade människor. Och den där. Bjucka. Ja. Försök luta dig framåt nu. Ja, nej. Ta rygg här. Jag kommer. Objektet är i fara. Direkt objektet är i fara. Det
transstammar. Vi tar lämpliga skyddsåtgärder, Didrik. Ja, personen de jagar oss. Jag hänger med vänster nu, då är det jävla problem åt dem. Det gör de. Objektet är i fara, objektet är i fara. Lutt. Måste ta örnen till nästet, örnen till nästet. De har tappat, de har tappat oss. Åh, ja. Kör skräcke. Boxen in och åker på senaste inbrottet. Kör på. Ja, visst fan de är efter oss. Ja, vi känner dem som vi misstänkte väsna personer uppe vid motellet i Sandekom. De lägger löpen. Då. Eller så jag... Bättre ska de detta prioriteras kan? Jag vet inte. Ja, de har jag tror vi är solo på det här missionet alltså. De är efter oss. Har vi någon ledig enhet på station eller dylikt kom? Söderlunda här kom. Tåget, skulle du kunna ansluta till station? Kom. De kan ha minerat stationen. Ja, en vita bil. Vi är i dagsläge förföljda utav en svartgrå Mercedes. Vi cirkulerar kring den där borde det stanna. Kan du ansluta så du kom? Ja, men det får jag ansluta. Vi kör runt torget så får de lösa det. Ja, vi kommer köra runt torget. Jag vill att du inleder ett trafikstopp på fordonen. Trafikstopp? Inled, sök igenom hela jävla bilen för fan. Har det visat ditt man? Det är bara att riva ut dem med vapen och direkt alltså. Alltså hon är bara aspirant. Vi ska behöva extra backen. Ja men det, de är väl fan på tiden att hon lär sig. Herregud. Sluta ljus hårda som kan döda folk. Fan hon ska vi inte dö. Jag fattar att du rör oss vad fan, vad tror du? Stannat du för fan. Skräckis är bara. Om vi är mycket rörelse så kommer de att kunna. Två stycken personer, en tungt där kom. Vill du upprepa platsen där kan? Radiotornet precis mellan Sanimotellet och Kroppsbanan kom. Ja men det är taget, vi kommer upp dit. Nu vänder de, nu måste jag. Korvkiosken har rör oss ut mot... Vi gör efterföljare, Chihuahua hotdogs i detta nu. Har vi sväl på Poma? Garaget. Vad är det för till bil? Ja, det är bara den. Ja, det är det fordonet. Jag behöver att du tar och stoppar den. Identifiera de här jävlarna. Identifiera dem? Alltså grip dem för helvete. Alltså det är vårdslöshet trafik. Hårda tåg nu Nathalie. Alltså stanna de här jävlarna. Alltså grip dem. Färdig lek här. Vi befinner oss i röda garaget just nu. De har inte visuellt på oss. Det är roskat. Kan du kolla busken där för att han verkar inte ha någonting på ryggen längre. Kom. Nathalie? De ska gripas och höras. Ska de göra varför de håller på så här. Tony han bocken. Det är ingenting ja. Det var två personer så den andra kan gå av dem och göra svårt han med. Jukka, ja. Har Noah tillgång till Darknet? Det vet jag inte. Jag kommer börja på det. Vi borde söka om det finns ett pris på ditt huvud om det är gott ut. Ja, det skulle vi kunna titta på. Hur mår du? Ja, han är nog kvar i busken med tanke på att han fick där upp någon där. Det får du ta och titta på ja, i så fall. Ja. Ta stopp på dem nu. Det är jävligt konstigt det där att man drar larmet i en butik och sen står det en massa personer runt omkring där. Ja, visst. Tillkalla assistans, Nathalie. Säg att de där ska gripas och fråga varför de vill ha ju varför de beter sig sådär. Alltså det är, gör det. Skarpt gripande bara. Ja, jag kör sig till Nathalie. Hon går ut. Vilken var för att han har lyckat eller någonting. Han är ju här i närheten. Det är en motorcykel efter oss. Jag tyckte jag såg någon när vi tidigare skedde sin alla vägar i Tallinn. Vi förföljde. Vi borde kanske byta till. Kanske. Har vi någon och en motorcykel som stannar längs vägar i detta nu. Var det två personer som valt? Vi har mycket mer vapen än Jukka. Så om det är någonting, kasta dig framför dem. Men kasta dig inte framför om jag ska äta. Va? Då kan det vara så att du slinker mig. Nej, det tror jag inte. Han var gråklädd med en svart mask med en liten typ krossaktig mask. Det kom. Ja,
har hittat någon på båten här när du kom. Ja, du kollar igenom buskarna. Inget vapen än så länge. Okej, Didrik. Vi får alltså ett butikslarm. Ingen på platsen. Två bilar. En grå Mercedes och en vit vadå? Vad var det för något? Under jakten, det vill säga. Kom. Audi, tror jag. RS7. Var det det? Så ut så. Men alltså den där Mercedesen, det var ju samma som stannade vid västra. Det är ju han Dito, heter han inte så? Ja, jo. Du vet, de här människorna, du vet, de kan gräva långt, långt, långt ner i den här sliskiga burken för att hitta någon clown för, som för 5-6 tusen eller några sprutor metamfetamin ska klippa bjuka, vet du. Ja. Måste ju vara sexsiffrigt på bjukas huvud minst, alltså. Oh, fast de här människorna har inget begrepp om rimlighet och proportioner. De drar kniv för en joint. Han har absolut spelat in förhöret. Det här är ju ett jävligt unikt läge som vi står inför nu, va? Ja. Som jag sa innan har jag använt mig av informationsdrivningsregelverket. Det är nytt. Jag tror inte att du har jobbat här sedan jag har fått igenom det. Det finns nya lagar i FPL om informationsdrivning. Jag har sett dem, ja. Ja, det är ju så här att jag vet inte om jag ska ta och växla upp det mer. Gentemot Solgård och försöka se om jag kan utnyttja situationen på ett bättre sätt. Ja, just det. Vi vet att han är hotad av varenda jävel i stan. Och han har tidigare i förpekat ut motorcykelgäng som hans största hot. Eller att vi ska försöka vända den här pilen från dig mot honom? Möjligen. Kanske. Här måste hållas väldigt, väldigt för sig, i en liten kretsbjucka. Ja, men alltså, precis. Och det är ju så att man skulle kunna trycka mer. Ja. Vi har ju redan... jag har en del användare på Darknet där jag skulle kunna plantera ut lite olika saker. Ja, men vad sägs om följande mening till exempel? Ja, jag söker efter råttan. Jag söker efter råttan Solgård som snitchar till polisen. Jag är villig att betala mycket för hans position. Ja. Den typen av meddelanden, 5-10 stycken de närmsta dagarna kontinuerligt. Det kanske kan få dem att skifta fokus från Bjucka till Solgård. Ja, fast å andra sidan tappar vi Solgård. Så förlorar vi en hel bank med information. Jag vill ju ha innehållet i valvet. Ja, vi skulle dessutom utsätta han för rätt stor fara. Då rullar vi med denna Marocka-bilen mot ekonomen och lagar den. Jag tror snarare med att hitta någonting. Det är uppfattat, tack för hjälpen. Slutkom. För nu är han jävligt pressad, va? Jag har en grej. Och jag är trumfkort i allt det här. Så att om det skulle skita sig. Se att de får tag i mig, va? Och jag hamnar i någon slags jävla kriminell ritual eller rättegång. Då har jag lite tankar och sådär om jag inte är död. Eller skjuts på plats. Men det är ju också så här att jag vill ju kunna innan det hamnar där. Lenny Solgård. Jag vill mjölka honom på alla namn som har hotat honom och sätta dit de jävlarna. Tror du inte att du har bränt dina broar med Solgård just nu? Jag tror att de är ganska brända. Men jag tror att han skulle vilja veta vem det är som har bekräftat för polisen att han har skickat bilden. Så jag kan bjuda honom på någonting. Just det. Det är att upprätta förtroendet igen. Ja. Är han ett köttben han kan tugga på? Ja, precis. Han är som en utsvälten liten hund. Ensam och övergiven. Ja. Hans liv ligger i hans kamraters händer. Rabies på svanstippen. Kliar som fan gör. Skabb. Ja. Exakt. Saknar en tass. Ja.
så vid en kloakutlopp senast. Mm. Kan inte tvätta sig själv. Nej. Där befinner sig Lenny just nu. Ja, släpper vidare Lenny. Han behövde gå och lägga sig där. Kom. Vad sa han precis på radion? Släpper vi Lenny? Behövde gå och lägga sig. Kan du repetera? Släppa honom? Han är gripen. Det är negativt, kom. Mm. Så. Vi behöver ta och fundera lite på det där. Behöver vi göra. Hur vi kan spela vidare. Det är ju nämligen så här att jag tror att det är en av hans närmsta som har svikit honom mest. Den enda personen i hans närhet som inte står i förundersökningen. Som inte funnits där för honom. Ben. Ja. Benrik. Får finula lite på upplägget här nu inför kommande dagar. Jag tror att vi behöver plantera. Om det är någonting vi ska plantera på det jävla dark web. Då är det någonting om att. Det är Ben. Ring. Som har sålt Len. För att klara sig själv. Eller något fint. Just det. Det är Ben Ring som har begärt ut. Nej förresten. Det är Ben Ring som har begärt ut protokollet av mig. Det är Ben Ring som har stått för utrensningen. Ben har begärt av andra att de ska begära ut det. Det vet vi inte. Nej, men det skulle vi kunna plantera. Ja. Men Ben själv har ju begärt ut och fått på post. Hejsan allihopa. Det här är ett meddelande till Bjuckan. Han har 5 minuter på sig att överlämna sig själv mot en kollega som vi har kidnappat. Om man inte överlämnar sig så kommer den här personen att dö en blodig död. Hör du, en minut på dig att svara och dina 5 minuter börjar ticka nu. Bjucka, ropa ut på raden att Bjucka har... Okay, de har hörde du det där? Ja, jag hörde allt, Bjucka. Bra. Bjucka, du kan inte kompromitteras här nu. Nej, jag kommer inte... någonting. Radio Caesar tillkommer nya radiokanaler i Arkaden. Försök söka kontakt med den här personen. Vi måste få en plats av honom. 5 minuter, kinesiska monumentet. Stanna kvar kinesiska på frekvensen. Monumentet. Kinesiska monumentet. Det är mottaget. 5 minuter, kinesiska monumentet. 5 minuter, kinesiska monumentet. Bjucka. Jag vill ha svar från Bjucka. Du vill säga att Bjucka inte är på radio. Bjucka finns inte på radion. Ska jag framföra någonting annat till dem? Nej. Bjucka, det här är inte bra. Vem är kollegan? Upprepa en sista gång. Radio Caesar, Radio Caesar. Bjucka. Jag hade tänkt... Finns det någon som är lik dig snabbt? Någon som är lik mig? Ja, jag kan inte ta på mig din mössa, va? Det räcker inte, va? Nej, men vilka är det som jobbar? Silba skulle man kunna ta för mig. Ja, faktiskt. Ja. Vi behöver köra vi måste ha en folkräkning. Vi måste samla alla kollegor. Nu om det inte är hon som är den kidnappade. Det skulle inte förvåna mig. För hon brukar hoppa in i främlingars bilar och sånt. Men vi behöver bjucka. Vi måste ju ta reda på vem som saknas för det första. Ja, ombesörd det. Det här kommer bli stökigt kanske. Det här kommer bli jobbigt. Ja, alltså man kidnappar en polis för att få ut mig, va? Då vet vi att det där är bekant. Vad håller Didrik på med det? Ja. Vad är han? Han går bara runt. Jag hämtar han. Hämtar han för fan. Jag har en.
Jag är inne i den andra kanalen då. Jag kan inte vara där nu. Jag vill gärna lyssna på den. Ja, jag är 55. Be dem samlas. Boxenhet har Felix menar. Jag tror de gör det. Jag kommer inte ropa ut någonting. Och vi ber ni skack i radion kan. Didrik. Jag ska se vad jag kan göra. Sibon. Lägg på Didrik. Ja, lägg på. Vänta Bjuka, det är akut. Jag för farkväll i radion kan. Jag kan inte svara på radion. Där är Berglund. Didrik. Ja, Bjuka. Ja, ropa ut på den nya radiokanalen att, att vi är på station. Men, eller nej, gör inte det. Förbindelse prov. Säg att jag är förvar. Lår femma. Jag hör dig. Jag hör dig. Bra. Jag ska se vad jag kan göra. Okej? Okay? Jag hör. Det är dock fullt jävla uppfärdigt. Hallå? Tjena fettknopp. Vi har lite problem. Som sagt, vi har en kidnappad kollega. Jag har ett pris på mitt huvud. Alla upprop vid ett namn. Vet du vem som har sett mig på mitt huvud? Lubomir ringde mig och sa att jag skulle dö. Vad har du gjort då? Ja, det är några som har begärt ut en förundersökning. Gällande vem då? Gällande 569. Okej, men vem... Alltså, vem står med i förundersökningen? Ja, Lenny Sogård, Ronny Rulltårta och lite annat folk inom ramen för en förundersökning. Var det Outlaws som begärde ut den? Pikeback har begärt ut den och Outlaws. Det var det vi pratade om i fredags. Ja. Ge mig två sekunder. Okej, men det där var intressant faktiskt, det sista du sa där om fuppen till Ben och att den skiljer sig lite. Ta en samling vid station i garaget så vi kan kolla uppmätta alla och se om vi har Rick i tjänst här, kom. Det där är högintressant. Vi måste prata du och jag, Böka. Ja, det behöver vi kanske göra. Okej, jag ska se vad jag kan göra. I keep in touch. Är det Skacke? Ja. Hej Ben! Tjena på dig! Hallå! Det är lite dystra nyheter i det här, men det är kul att du är tillbaka i alla fall. Ja, tack. Okej, läget är så här. Ja. På radion anropar någon som har tagit en kollega till fånga. Och Bjucka ska omedelbart bege sig till kinesiska monumentet. Vi har ungefär 3 minuter. Är det någon som har information om vilken kollega som har blivit kidnappad där, kom? Ja, vi går upp till ledningsrummet, kom. Ja. Just det. Det här är den enda skrivaren som funkar på stationen ibland. Ja, jag träffade Nicole inne på stationen och hon sa att hon skulle åka hem och lägga sig. Det sista jag vet. Så låt mig förstå det här rätt. Fyll gärna in mig om det är någonting som är fel i ordning. Ja. Folk har begärt ut en FUP. Hur lång tid har vi kvar? Nej, lugn nu. Lugn. Rör inte Nathalie. Om det är någon enhet som åker till Kina-monumentet för att kolla upp hur det ser ut där, kan. Hallå? Det hoppar in på de nya kanalerna. Och, tiden är ute. Nathalie är död, säger de. Tiden är ute. Ja, då har de dödat en polis. Säg första frekvensen bara. 55 är vi på nu. Tidigare där gärningsmännen är på 40-12. Vilken är det jag ska vara på? 55-55 eller? Ja, du behöver styra upp förvirrade kåren. Ja. Okej, men låt mig förstå det här rätt nu fort. Folk har begärt en förundersökningsprotokoll där du har delat ut den till folk och... Jag har inte delat ut den. Alltså, så här, men den har kommit ut, svar jag, vilket är också okej. Självklart, det är offentlig handling. Ja. Men alltså, vadå? Och sen då? Ja, sen har det blivit lite sura miner på grund av innehållet, va? Misstänker vi. Vad är det innehållet, kortfattat? I ett av förhören så erkänner Lenny att han har varit informatör och inte vill vara det längre. Bland annat. Okej, nu är vi ensamma med det här med böcker. Ja. Vilka enheter har suttit till... Har du läst mina förundersökningsprotokoll sedan innan? Box enhet är på väg dit just nu, kom. Nej. Alltså, samtliga enheter behöver avsluta omgående. Vänta, jag måste stänga radio. Jag med. Ja. Jag tycker om det och jag uppskattar det väldigt mycket. Vi gör jävligt mycket ihop, du och jag. Men, så här är det. Det du inte värderar, det är informatören.
Vad sa du? Problemet är när du inte värderar informatörer på det sättet att du faktiskt skriver in folk på det sättet i förundersökningsprotokollet. Jag vet att du inte har gjort något fel rent praktiskt sett. Nej. Men det hade gått att kunna undvika, eller hur? Ja. Problemet, precis. Ja, så här är det ju, va? Jag är inte klar. Ja, problemet är att Lenny Solgård har varit en jävligt stor faktor till att jag har kommit så pass långt till att jag och du har kunnat arbeta på så grov jävla sätt att vi faktiskt har kunnat planera och kartlägga samtliga personer och till vilken grad de besitter på. Är du lite med på vad jag menar? Därav har Lenny Solgård, när jag har skrivit förundersökningsprotokollet, istället för att det står Lenny Solgård så kommer det anonymt tips. Är du lite med på vad jag menar? Därav så anser jag att du har fuckat upp det lite grann, Björka, vilket, alltså, jag tror bara att det är missinformation, men jag tror också att det är jävligt välkänt att Lenny Solgård har varit en informatör både för mig och för alla andra i den här kåren. Han är jävligt motvillig och han pratar ju med allt och alla. Ja, jag vet. Så, alltså, första misstaget egentligen är att du faktiskt har skrivit hans namn i det här. Alltså, får jag fråga vad du försökte få ut genom att du gjorde det? Jag behöver läsa igenom exakt vad det förut handlar om i detalj, för att i dagsläget så har jag haft annat att tänka på. Så alltså, fuckar både för mig och för dig och för alla andra i den här kåren just nu. Jag tycker att du överdriver det, va? Nej, jag överdriver inte alls på riktigt nu. För att jag måste använda det här kortet. Du vet exakt vilket kort jag pratar om just nu. För att både rädda ditt skinn och rädda personen i fråga som du har delat ut fuppen om. Är du lite med på vad jag menar? Och därav kommer vi inte kunna fortsätta arbeta på det här som jag har byggt upp på jävligt länge nu. Och det var det här jag sa till dig, Björka, första dagen jag sa att jag vill gärna ha med dig för att du är den enda som är vettig och jag vill ha med dig för att du är inte någon som läcker ut information. Men problemet är nu, Björka, att du har gjort ett stort jävla misstag som fuckar upp både för mitt arbete, ditt arbete och hela polismyndigheten samt en person som förmodligen kommer dö nu. Problemet är, Andreas, att det där låter ju bra, va, men det är inte hela sanningen. Problemet är också att det fanns ett annat namn där med. Och grejen är den att tittar man på det så är det så att det Lenny säger det där. Det är inte vad som har kunnat leda till en fällande dom, va. Det andra som har kommit ut i det där, som du säger, det har du själv sagt att det är allmänt känt, va? Han är redan körd. Ja. Det har inte varit. För att grejen är att du vet inte allting som försiggår runt om i stan, Björka. Och så är det. Men det kan ingen veta. Nej, men så här är det. Jag känner till hela jävla fallet kring Lenny och Pikepike. För att de har, som jag sa till dig innan, de har varit en grundpelare till att vi har kommit så pass långt. Och när jag säger vi, då menar jag både jag och du. Och att du väljer då att skriva ut det här namnet, problemet, i gruppen, eller huruvida du valde att göra det. Alltså, det är lätt att vara efterklok, Böcker, men alltså, allvarligt talat, hur fan tänkte du där egentligen? Ja, alltså, det är ju så här, va, att vittnesskydd ges som någon begär. Nej, Böcker, det handlar inte om vittnesskydd. Jag förklarade det klart och tydligt. Vi kan göra det på ett visst sätt, så att det varken krävs vittnesskydd eller inte, för att vi är så pass betrodda poliser, så pass höga i grad och beteckning, att vi kan bara skriva anonym källa, plus att om det ger något resultat så styrks ju den här anonyma källan. Är du med? Det behövs inte skriva namn. Nej. Så är det ju, till viss del. Det känns som att du försöker förtränga hur stort det här problemet är. Nej, tro mig, jag förtränger ingenting och jag hör vad du säger. Men jag håller inte med dig, va? I det här fallet så har ju, alltså, om du läser vad han faktiskt säger där förr, så säger han att halva jävla stan redan hotar honom, va? Ja. Och jag har pratat med de två personerna som det angår, både Ben och Lenny. Och jag har pratat med dem, alltså, så här är det. Vi vet att det har varit en konflikt mellan Outlaws och Pikepike. Problemet är att den konflikten, den liksom bara stod och kokade lite. Är du lite med på vad jag menar? Vattnet liksom hade inte börjat svämma över i kastrullerna. Men så fort du lämnade ut den här fuppen, det var då det svämmade över. Hela det här jävla syreintaget i kastrullen började svämma över och locket behövde tas bort. Och du var den som tog bort locket. Är du lite med på vad jag menar? Jag står inte här och säger att allt är ditt fel, Björk. Nej, det är du gör. Nej, det är inte det jag säger. Ja, det är inte hela sanningen. Men jag hör... Alltså,
huruvida du, alltså Björke, jag är inte här för att du ska få skit eller att du ska få sparka, alltså vi är team, jag och du, vi har pratat jävligt mycket om det här, men från dag ett jag sa till dig att Björke, på riktigt nu, och du vet exakt vad jag sa till dig dag ett, vi måste vara jävligt försiktiga och du behöver inte göra klantarsel som du i det här fallet. Precis. Skriva ut ett jävla namn i fuppen som har kommit ut nu, för då riskerar du både Lenny Solgårds liv i det här fallet, men ditt liv också. Ja, alltså problemet är ju så här va, att den dialogen som jag och Lenny hade var faktiskt bra. Jag hör allt du säger va. Vad sa du? Hur ska du lösa det här? Genom vanliga polisiära jävla åtgärder. Okej, hur ska du lösa det genom vanliga polisiära åtgärder? Alltså först och främst så får ju inte jag får ju inte vara delaktig i hoten va, Krimen. Jag har ett personskydd. Två stycken. Vi har erbjudit Lenny Solgård personskydd. Alltså så här är det va. Du måste förstå att den här jävla Lenny, han har ju i det förhöret som finns dokumenterat, det förhöret som är med i förundersökningen va, pausades inspelningen under. Och så förklarar jag för honom att så här ligger det till. Säkra plats. Det här kommer kunna bli en offentlig handling. Vi kan inte säga att någon kommer begära ut det. Men om det gör det, då framkommer ditt jävla namn i... Vad fan var det? Han frågade vart hans namn framkom. Bra jobb. Alltså innan det för att vara dokumenterat. Då sa jag rakt ut honom. Det framkommer i en telekom. Och den ligger bakom en spärr där ingen kommer åt den va? Ja, alltså Björka, du har inte gjort något fel nu rent polisiärt. Det är inte det jag ser. Ja, alltså, nej, jag du vet. Vet mycket väl som jag att offentliga handlingar ska finnas där av en anledning. Så är det. Och men sen... problemet är att jag och du har arbetat på ett visst sätt där vi ska faktiskt... Alltså, skillnaden här, Björka, det är att du inte har tagit i akt att faktiskt skydda information som har kommit till polisen. Det känns som att du har tagit till dig, du har inte fått det du har velat ha, och så helt plötsligt finns hans namn på en offentlig handling. Alltså, det är skillnaden mellan dig och mig, Björka. Ja. Allvaret här är att jag skyddar mina informatörer till 100%. Ja, problemet är så här va. Han har aldrig varit min informatör. Vilket innebär egentligen att du struntar fullt och hållet i mitt arbete då, eller? Nej, jag vet mycket väl vad du arbetar med. Jag kommer inte röra det. Va? Det finns ingenting som... Du har inte varit med i någonting i det här jävla ärendet, va? Det är, jag skulle säga att det du och jag pratade om tidigare har ingenting... i det här att göra. Och dras det så långt då tar jag på med det. Då är det direkt desinformatörer som jobbar där ute va? Så det jag kan berätta till dig vad som kommer hända nu i alla fall. Ja, absolut. Om du har facit så visst. Skacke, kan du gå ut 2 sekunder? Det är ju så här va? Att... Låt mig prata klart, Björke. Ja, absolut. Men jag ska också säga en sak. Att vi har erbjudit Lenny alla möjligheter till att förhindra det här själv. Men... Vi har valt att gå en annan väg i det här. Vi anser att han är, alltså... Hur tycker du den vägen gick då? Ja, det har ju eskalerat. Har det gjort. Det va? Ja, det har det gjort. Och det är jag faktiskt också på ett positivt sätt. Absolut. Förutom att jag är hotad va? Mm. Men det är att jag har ju satt igång grejer som gör att vi ganska tydligt kan se andra kopplingar. Okej. Okay. Lyssna nu, Björke. Ja. Jag kommer ta dig ur den här sitsen. Mm. Fråga mig hur. Mm. Jag kommer ringa Lubomir för att det är den personen som har hotat dig till döden, eller hur? Jag misstänker också att han har satt ett pris någonstans på Darknet för att vi har blivit jagade men, idag. Men lyssna nu, Björk. Jag kommer, antingen jag eller Didrik, för du är inte med i det här längre. Alltså jag menar allvar nu, du är inte med i det här. Jag åker runt av personskydd, jag har gjort min anmälan bara, det är allt. Men lyssna nu. Ja. Jag kommer ringa Lubomir, antingen jag eller Didrik. Och så kommer vi samtala med honom, för du vet vad jag vet. Ja. Eller hur? Kring absolut. Lubo. Ja, ja. Och så kommer hela det här hotet kring det att gå bort. Ja. Antingen det eller så väljer han att lägga ner hela sin verksamhet. Och det kommer inte han vilja göra. Nej. Inte sant? Ja. Alltså, om han är smart så kommer han lägga ner det här hotet mot dig. Definitivt. Ja. Däremot, Björka. Så jag menar det här på fullaste allvar nu. Du kommer aldrig kunna ha någonting med mig och mitt team att göra med. Nej. Alltså oavsett i framtiden nu. Och jag är jävligt ledsen över det. Men allvarligt talat, alltså, du har tabbat det. Och det är sanningen. Jag håller inte med om den saken. Absolut, du behöver inte hålla med mig om den saken.
Men så är det bara. Om jag tycker så är det. Och då kommer inte vi arbeta ihop tillsammans. Men jag kommer ta dig ur den här sitsen. Jag kommer ringa Lubo mer och säga att om inte du tar bort de här hoten kring Björka och att Björka ska vara oskadd, så kommer hela din verksamhet genom polismyndigheten sättas på plats och alla som är omkring den verksamheten kommer åka in. Och det kommer inte han vilja riskera, tro mig. Men, nummer två också, Lenny. Jag kommer också samtala med Lubomir för att hans liv är värt lika mycket som ditt. Oavsett om du har bricka eller inte, så är hans liv värt jävligt mycket. Minst lika mycket. Jag kommer samtala med Lubomir kring det här också. Men det innebär också att jag kommer inte ha den hållhaken på Lubomir lika starkt. För att han kommer förmodligen använda det här till sig och säga att okej, men du får det här, men då kommer vi aldrig kunna ha det här arbetet som vi har haft innan. Alla jävla vapendelar, alla ammunition som vi har tagit in sedan innan kommer vi inte kunna ta in längre. Ja. Och det är just på grund av den här händelsen, Böcker. Jag vill att du tänker efter jävligt noga på vad du har gjort. Men alltså, nu får du tänka lite utanför boxen här, va? Är det verkligen så fyrk? Är det så fyrk? Alltså, du fick det berättat för någon minut sedan. Alltså, har du läst igenom allting som står? Har du kollat alla andra? Jag kommer läsa igenom allting. Men som sagt, jag försökte ringa Lubomir. Jag fick inte tag på honom. Jag tror att Didier kommer vara den som kommer föra min talan till honom. Ja. Tills dess så vill jag bara att du ligger lågt så att ingenting händer dig. Och samtidigt så vill jag att alla poliser här omkring går runt med förstärkningsvästar samt att de åker 2 och 2. Ja, det är så här, va? Att... jag har dokumenterat allting. Jag har tagit den polisiära vägen i det här, va? Och jag har vadå? Har inte jag tagit en polisiär... Bara för att jag säger det så menar... Det är ingen implikation att du inte har gjort det, va? Du har gjort... du har haft ett annat arbetssätt. I alla fall, Böcker, jag förklarade till dig vad jag kommer göra. Och jag hoppas för ditt eget bästa att du faktiskt följer mina råd. Och att du faktiskt håller dig lite under radarn. Tills dess att vi faktiskt får tag på Lubomir. Det är så här också. Vi har ett par andra ärenden... För att vi, som jag sa på fredagen, det arbetet kommer fortsätta. Jag kommer inte direkt vara involverad. Utan Vad är det för arbete? Vi misstänker att Ben Ring har påbörjat någon form av utrensningen i er egna led. Okay. Han bombhotade sjukhuset när 2 klubbanslutna var där, va, till exempel. Ja, det tar vi över. Ja, Pelle hanterar det just nu. Nej, jag tar över det. Det gör du inte alls. Pelle har det just nu. Du får prata med honom. Alltså, Björke, allvarligt talat nu. Alltså, jag jobbar inte med det där just nu. Alltså, lyssna, Björke. Jag kommer prata med Per och vi kommer komma tillsammans överens ömsesidigt om att vi kommer ta över det där nu. Ja, just det. Ja. Okej? Du behöver inte gå runt med sura minnen för att jag försöker rädda livet på dig, Björke. Ja, men jag vet inte. Ska du åka och mäkla fred i Palestina också, kanske? Nej. Israelerna är för dumma i huvudet för det. Ja, okej. Hur kommer det sig att Ben fick ta del av fuppen? För att domen har fallit och den är offentlig. Jag ska förklara. Björka har juridiskt sett inte gjort något fel. Han har absolut inte gjort något fel. Men problemet är tillvägagångssättet som jag och Björka har jobbat på, så vet han mycket väl vad problemet är. Och det är just att namnen har förekommit när vi alltid egentligen har skrivit anonym källa eller tips har kommit in. Samma sak som när ammunitionen vi beslagtog. Om du läser vad jag skrev i den avrapporteringen, så skrev jag att Björka får in information om att det finns en leverans uppe i Sandy. Jag hade kunnat skriva Lubomir hade ringt mig. Men inte fan gjorde jag det. Det är skillnaden, Björka. Grejen i den var att i det här fallet så har det som är stora skillnaden här, det är att Lenny har varit föremål för informationsdrivning. Det är det enda som gör det här lagligt. Jag är fullt medveten om vad som har skett. Va? Jag är inte dum i huvudet. Det är det enda. Som sagt, Böcker. Oavsett vad som har hänt nu, så kommer jag försöka lösa det här. För att du inte ska kunna gå runt och tro att någon kommer skjuta dig. Eller kidnappa dig, hela den biten. Men jag måste ställa en fråga här. Faktiskt. Jag är jätteintresserad. Eftersom det är då offentligt, då borde informationen som båda delarna får ta del av vara detsamma, eller hur? Vad sa du? Så namnen borde stå med i båda fuppen. Det gör det ju. Alltså enligt Lenny, nu säger jag bara vad jag har hört, har Ben sagt att namnet när han fick fuppen var överstryket. Det var alltså ingen namn i den. Nej, jag mejlade en kollega. Gjorde jag. Det var faktiskt Milo jag mejlade till. Jag bad honom sammanställa
lägga det här ett jävla kuvert. Och sen så la vi det på lådan och skickade det till, vad fan det nu var, Ben. Ja. Vadå, det har kommit ut två olika fuppar med två olika informationskällor? Eller vad, det vad är jag det ingen aning. Jag har inte läst dem här, va? Alltså jag men har... Jag frågade dig, Drick. Ja, alltså, vad, ja har enligt informationen jag har fått. Fuppar? Ja, Lenny säger att den Ben har fått så står inget namn. Och enligt den som Ella gav ut då till Sven och Frank så står det namn. Alltså, herregud. Ja, jag vet. Vad jag fått till mig? Ja, jag vet inte vad... Kan du dubbelkolla det där, Björka? Ska jag alltså, ena stunden får jag inte peta på det här. Bara det med fupparna? Alltså, du behöver inte sätta på dig en offerkofta fet knopp. Kolla upp det, det är ingen bara jävla offerkofta. Så att vi vet vad som är rätt eller fel. Uh-huh. Vad som är rätt eller fel, ja. Ja, ja visst, det kan vi. Ja, om precis... det är så att det har kommit ut två olika fuppar, då inser du väl själv att den här informationen som har kommit ut anses vara oväsentlig överhuvudtaget. Det skulle kunna vara så att också att man anser att polisen agerar visserligen tämligen korrupt. Ja, och vem tror du det hamnar det på? Ja, det skulle ju kunna hamna på mitt bord med tanke på att jag har signerat hela en förundersökning. Ja. Ja, som sagt, alltså kolla upp det där i så fall. I så fall, om det är så att det är två olika fuppar så skulle jag föreslå att vi har ett, jag vet inte, faktiskt att vi har en jävla... Men det kan, hur fan att vi får prata inför pressen. Hur fan skulle det kunna gå till? Du måste ju ett papper ha fastnat i skrivaren någonstans. Okej, det är fortfarande, oavsett om det är fastnat i skrivaren eller inte, så har det kommit ut två olika fuppar med två olika informationskällor. Alltså, oavsett så måste vi ta i tur med det här. Ja, jo, det måste vi. Men vi måste också faktiskt hinna ta i tur med den här lilla killen. Han har väntat länge nu. Helt sjukt alltså. Mm. Nej, men jag håller med vad ni säger. Alltså, det är ju så, va? Att sådana här saker kan ju gå till helvete. Men jag ska säga det till er båda, va? Lenny Solgård har varit föremål för informationsdrivning. Han har blivit erbjuden all hjälp. Vi har satt honom under en orimlig press, va? Han har valt sin väg. Han har gjort det. Och det jag tycker är jävligt tråkigt, för han är gammal polis, va? Jag har också haft ett extremt tätt samarbete med han och Benny när de drev Q-Park. Samhällsbärare, va? Allt det där de har bara förkastat det, helt enkelt. Så här är det också. När det gäller vittnesskydd. Lenny Sogård har aldrig skrivit någon vittnes. Eller han har inte surit någon vittnesed. Han kan inte vara vittne. Helt enkelt. Så, och i den meningen så har det också varit som så att vi har ju använt den här pressen på honom. Och berätta för honom att exakt vad som har försiggått i den här förundersökningen. Han har sagt att han är hotad. Samma veva som han har sagt att han inte vill medverka, givetvis, fullt förståeligt. Så han har också sagt att det finns mer att trycka honom på, va? Vi kom till ett steg i den här förundersökningen där det blev jävligt kritiskt och vissa saker var fortfarande oförklarliga, va? Men vi kunde sedan lösa det. Vad vi vet är att det finns en väldigt... Det var jävligt bra löst. Ja, man kan säga att det blev lite konstigt. Men vi måste titta på det om det är några papper som har fastnat i skrivan. För det verkar jävligt. Kolla konstigt. Gärna upp det. Kolla upp om det är två olika fuppar. Om det är så skulle jag föreslå att du faktiskt får komma upp och ha en, vad fan kallas det? En presskonferens eller något. Jag har ingen aning vad fan det heter. Så får du prata för allmänheten. För är det så att det bakom kommer ut två olika fuppar? I så fall. Men jag hoppas att det är löst innan det. Men vad ska vi säga? Vänta nu, vad är det vi ska ta upp då? Ska vi säga... Du får ju gå upp dit, Björka, som den feta jäveln du är. Ställa dig framför podiumet och faktiskt prata om att det har kommit ut två olika fuppar. Vilket gör att de här fupparna blir oväsentliga i fallet. Ja. Det ska blir vi... de ju, oavsett vad. För man vet inte vad man ska utgå ifrån. Ja, men då vi har ju fortfarande... Sätt, lyssna på mig nu, Björka. På så sätt så skyddar du liv. Om inte du har fått det, riktigt fått in det i huvudet än. Ja, jo, precis, det har jag fått in i men frågan är, har du fått in i ditt jävla huvud då? Om när frågan kommer från första raden, kan vi få ut den rätta och riktiga?
Hur vet du vilken som är det rätta och riktiga? För nu står du här innan två minuter. Ja, jag vet ju att Lenny... Du la upp det här på Milo White, så att du har gjort den. Nej, lyssna vilken nu. Vilken är den riktiga egentligen? Vet du ens det själv? Så här är det. Den riktiga är ju den som polisen har. Där finns Lennys förhör. Okej, och det är den du har skickat ut då? Det, jag vet ju inte vilken som har gått ut var. Men om, om Pikeback säger att den, eller Lenny säger att den saknas. Ja, då är det väl antingen är det någon jävel som gömmer den jävla lappen eller så sitter den och skriver någonstans. Jag vet bara vad jag har beställt. Jag har beställt ut hela förundersökningen. Ja, alltså ja. Som sagt, oavsett vad du har gjort eller inte så spelar de här två fupparna jävligt stor roll just nu. Ja, ja, jo, det fattar. Och det är att en av dem är oväsentlig i fallet och om båda har kommit ut och det är två olika fuppar. Ja. Då blir ju båda fupparna oväsentliga. Ja. Och om du vill göra det jävligt enkelt för dig, det är att om du efter den här presskonferensen eller vad fan man ska kalla det när du går upp där och pratar om de här två fupparna så berättar du att fallet är avslutat, vilket egentligen betyder att de kommer nog inte fråga om en till fupp. Nej, men det är bra. Ja, jag har lite svårt att tro på det. De är tillräckligt smarta på det där, tro mig alltså. Är de så jävla dumma menar du att de inte kommer begära ut den rätta fuppen? Nej, jag vet inte. Jag tror inte det, alltså allvarligt talat. Ja, det är kanske värt ett försök. Så länge alla är visiterade innan de går in där så är det väl inga konstigheter. Men det är löst sedan innan. Jag ska prata med Lubo, men jag tror inte han är riktigt värd att riskera. Jag tror inte han tycker att det är riktigt värt att riskera hela sin verksamhet. Plus att alla organisationer under honom åker in på livstid för att en fet knopp som du som har gjort ett misstag kommer att dö. Jag har inte gjort men det är sant, Jocke, och det är sanningen. Jag har drivit polisarbete som vi gjorde på gamla goda tiden. Och du har gjort det jävligt bra tills idag, kan jag berätta för dig. Ja, det har jag faktiskt. Titta vad bra. Vi har fått fram hur mycket bra som helst. Men också grattis. Ganska farligt har det varit. Ja, det är ju skitbra, Björke. Ja, jo, så är det ju, va. Men ibland behöver det hetta till om öronen för att man ska uppskatta vintern, va? Nej, det behöver inte alltid hetta till. Ja. Det behöver verkligen. Alltså, det där är typiskt sådär svensk tankesätt i jantelagen. Att man ska tro att allt kan gå dåligt och sen kommer det gå bra. Liksom solen skiner och sen regnar det. Nej, det är inte vi så. Har ju redan förlorat en polis. Vi behöver ju boka begravning för Nathalie nu. Det är skitbra. Hoppas du kan sova gott ikväll. Ja, det ska nog gå. Jag är ganska sagt, trött. Jag har ingenting ont emot dig. Men du vet bara att du förstår säkert varför jag blir förbannad när jag har lagt ner så jävla mycket arbete och tid på det hela. Jag förstår det. Och sen kommer jag förmodligen tappa min hållhaken nu på Lobomi för att jag behöver för att jag behöver rädda dig. Lyssna nu va. Du offrar inte den va. Tänk på din karriär för fan. Jag har inte så jävla mycket till val, Björka, för att jag vill döda dig. Vi håller presskonferensen och hoppas på att ingen är tillräckligt smart. Det är skitbra. Alltså Björka, du är skitbra. Jag ska klappa dig på axeln när du går hem idag. Jag tror jag ska gå hem idag. Nej, jag får väl sova på stationen. Jag vet inte riktigt vilken jävla... Vilket föremål eller möbel som får plats med dig, men... Nej, jag har en soffa brukat då. Men oavsett vad, Andreas, så är det ju... Ja, vi måste ju utnyttja situationen. Hur jävla hemskt den än är, va? Nej, vi behöver inte utnyttja situationen, vi kan förmildra situationen. Det är två olika ord i böcker. Det är möjligt att... oavsett om det är polisarbete eller mat så är jag alltid... På riktigt, kan du bara låta mig sköta det här? Ja, det kliar ju fingrarna och säger nej, va? Med tanke på jävla arrogant. Jag står på riktigt här. Hur är jag arrogant när jag försöker stå här och säga... Ja, men du sitter här och underminerar mitt polisarbete. Jag underminerar för fan inte det. Men du är också en sån person. Du är narcissistisk jävla beteende när du inte kan inse vad du har gjort för fel. Vad fan är inte du då? Jag är jävligt mycket narcissist. Men skillnaden mellan mig och dig är att jag kan erkänna det. Ja, men hur fan ska jag erkänna någonting? Ska jag stå och ljuga här då? Exakt, där tyder det jävligt bra tecken på narcissism. Det gjorde det väl inte alls. Det gjorde det tydligt. Jag har alla emot mig på det. Erik på landet tejsar mig, du kallar mig för narcissist, va? Nej, jag kallar det för fetknopp och narcissist. Ja, men det var fan, alltså fetknopp kan jag ju hört förut, men narcissist, det var det värsta. Nej, det är inte det värsta, utan det är faktumet. Jag tror också så här, va? Informationsdrivning kommer vi fortsätta jobba med, va? Det här har ju gått så jävla långt bara, tror jag. Du säger det, Björk. Jag tror att det är jävligt bra att du har riktigt snappat upp. Men det är ju så här, va, att vi måste kunna... Jag ska
söka upp Nathalies nummer på fråga informationsdrivning är ju faktiskt bättre än pistoler i vissa fall. För nu kommer alla begå massa jävla dumheter som vi kan sätta in dem för. Då blir vi av med alla jävla gängen nästan, för det är målet. Men problemet är, Björk, att du går emot dig själv när du säger det där. För att problemet är att du vet mycket väl som jag att vi vill inte sätta dit folk för det inka brottet som vi kan få. Utan så har aldrig du eller jag jobbat. För då hade vi tagit in Lubomir för länge sedan, inte sant? Ja, jo, men vi måste ju kunna ha viss intimistisk passivitet att vi väntar tills att gripa. Och det tycker jag du gör bra. Ja, absolut, absolut, men problemet är att du måste också tänka på vilka utvägar det ger. Alltså allt vi gör har konsekvenser, om vi är polis eller om vi står på andra sidan. Därav säger jag till dig, med all jävla snällhet jag bara kan. Jag är inte så jävla snäll av mig, och det är varken du eller jag. Men jag säger till dig nu på riktigt, kan du bara låta mig lösa det här? Det enda du behöver göra och tänka på, det är att du ska kolla de här två fupparna, ha en presskonferens. Det är det enda du ska på tankarna, snälla. Så här är det, va? De som har den här förundersökningen just nu, det är den här jävla Didrik och sen Skacke. Anslut till dem, ni tre en arbetsgrupp. Jag gör som ni säger om ni vill att jag ska hålla en press. Tack, det är bara det. Ja, bra. Jag löser ditt hot. Jag pratar med Lobomir som jag sa innan. Jag tror inte riktigt han tycker att du är värd hans verksamhet. Lyssna nu. Sälj inte din jävla hållhake. Jag ska försöka, men jag har inte så mycket till val om han nu säger. För kolla nu, Björka. Jag är ärlig och säger det till dig nu. Om jag säger att han ska skona ditt liv och Lennys liv, så kommer han kunna ha en jävligt stor hållhaka på mig istället. Men alltså, vi får se. Det där får utspela sig själv lite, och så får jag improvisera lite. Men så som det är just nu, så kommer Lubomir göra mig två jävligt enorma tjänster. Jag tror inte att du ska... Jag tror att Skacke har lite andra idéer också. Bolla med honom. Ta inte fastade meningar på din egen linje. Alltså, jag ska kolla, jag ska kolla. Men som sagt, snälla, kolla upp de två olika fupparna. Jag vill inte höra om att något har fastnat i skriven, utan kolla bara upp dem. Och sen så anordnar vi en presskonferens. Ja, vi löser en pressis, va. Men kolla, här har vi fan Ella. Ja. Du sa att du hade skickat ut en jävla fupp. Ja, maila den till mig. Ja, det är endast ett utdrag av vad som står i förhörsanteckningen. Ja. Det kan vara så att den som Milo skrev ut har fastnat i skrivan på något papper. Ett ganska viktigt papper. Ja. Kan det vara så. Isman. Vi behöver skriva ut... eller låt... Jag tar hand om det, Andreas. Jag kollar upp det. Hitta ett datum för presskonferens. Ja, imorgon klockan 20 är väl bra. På polisstation. Ja, absolut. Bara inbjudna och etablerade medier, inga kvinnor. Nej, inte bara inbjudna. Ja. Hela stan är välkommen. Ja, jag bjuder in alla då. Det blir skitbra. Ja. Nej, alltså jag var inte klar med att redan man skickat ut. Hur ska alla få plats i det lilla pressrummet, hade jag tänkt. När jag fick frågan. Ja, om du går ut i rummet så tror jag alla får plats. Men du behöver ju stå där och prata, så jag vet inte. Vi får lösa någonting. Ja, plexiglasvägg och allt sånt där. Jag har sagt till dig. Vi ska lösa ditt hot. Du behöver inte oroa dig. Ja, vad bra då. Härligt. Ja. Bra, är vi där har du den i alla fall. Jag behöver ett manus från dig också, så jag vet vad jag ska säga. Vadå manus? Du är ju så jävla bra på att prata ändå. Ja, men i det här fallet jag har ju händerna och både käften och fötter bakbundna, va? Jaha, och det är på grund av mig, menar du? Ja, det är precis det. Björk, att du har varit så jävla rutinerad och erfaren polis och jobbat som Noah och varit drivande och ledande både två gånger. Men ändå gör du det simplaste jävla misstaget som simplaste varje jävla polis misstaget gör. Kolla, nu står han och retoriskt säljer mig här. Andreas, du ska du om någon ska ta hålla käften, va? Du kommer att sparka på min jävla bil varenda jävla gång. Står du här och golar ner vad jag har gjort nu, Björk, för att du känner dig pressad? Lugn nu. Jag känner mig inte pressad. Du står här och säljer ut mig som någon jävla misstagsgörare, den här polisen framför en polismästaren här, va? Men fan är värst? Ja, men vi nu pratar vi civiliserat till andra, va? Ja, men så här pratar jag. Vi vet ingenting både. Ja, det är precis den liten grej vi har mellan varandra. Men som sagt, jag tycker det är jävligt lågt av dig. Slagande bältet att du berättar vad jag har gjort mot din bil i det här fallet. Men jag vet, alltså lyssna nu, va? Du behöver inte ta. Jag vet ju att du inte sparkat på min bil. Jag skojar ju bara. Ja, det tackar jag för. Nej, det var ingenting. Men som sagt, Böka, två saker. Fuppen och presskonferensen. Du löser det där.
Ja, jag ordnar det du där. Du får inget jävla manus från mig. Du löser det där. Ja, men du kan väl bara skriva en liten rad. Så vad, hur, nej, jag har aldrig hållit en hej och välkomna till dagens presskonferens. Ja, och sen ja. Säger du bara, idag vill jag lyfta upp en händelse ja, som har skett från polismyndighetens sida. Ja, just det. Det har nämligen kommit upp två olika fuppar ja. Till allmänheten. Just det. Där fupparna egentligen är oväsentliga för att ja. Det har just kommit ut två olika fuppar med två just. Olika informationskällor. Det ja. Är inte så svårt, Björke. Ska vi göra, just det, sen gör vi som Fredrik Reinfeldt gjorde när Putin var här, att vi låter bara vissa förbestämda ställa frågor. Och då blir det... Ja, men det kan du göra, ja. Absolut. Så de som får ställa frågor då, det är ju inte någon av de som har ett intresse i ärendet. Exakt. Ja. Så att vi tar... Och sen så säger du att ja. Fallet är avslutat. Så ja, att precis. Du verkligen får det på punkt där, att ingen kommer ja. Fråga någon mer. Ja, så att de som får ställa frågor, det blir ju då till exempel Ella Widerberg. Didrik. Ja, Didrik. Pontus Ingelsson. Inte Per, han kan nej. Dra åt helvete. Pelle, nej, precis. Gör så. Skitbra, kan vi lösa det här? Ja. Jag ska mm-hmm. prata med Lubo mer också. Det är inte så jävla allvarligt. Även fan, alltså, ja, förutom, ja, vi behöver ju hitta hon som har blivit skjuten. Om hon ja, har Nathalie, blivit. Men på sjukhuset, vad jag förstår på... Ja, har några, vad har hon för skador då? Fortfarande kolla. Under operation. Jag kan åka dit och kolla. Ja, kolla. Skitbra, Böka. Då är vi överens där. Just det, eller om du behöver en... jobbannons så har jag en färdig. Eller om det är så att hon skulle stryka med... Så vi kan oh, se det. Ah, ja, okay. Ja, skitbra. Då är vi överens där. Inga problem. Tack så mycket. Ha ja, gött nu. Bra. Vad ska du nu ha det? Jag ska för fan ta och reda på vad som har hänt. Nej, det har inte hänt så heller. Ska jag åka till kyrkan och kolla till... Ja, gör det. Ja. Nu ska vi se. Vad fan har vi här? Här har vi... Lennislå. Vad fan är den där förundersökningen? Vi hittar den alltså. Det var sånt jävla liv. Någon som inte ens har läst förundersökningen har åsikter om hur den bedrivs alltså. Vad jävla... Vad ska 2000-tal barnen alltså. Fan. Precis gått ut Södertörns polishögskola. Läste ett år retorik, eller läste ett halvår retorik. Och läste ett halvår genusvetenskap och sen blev jag polis alltså. Fy fan. Fan är det där jävla pappret? Ja. Så här. Ja, nej. Ja. Nu får vi fan räcka.